Hallo. Så här spis jag kommer som ny. Jag har begärt en förbättring i reparation av taket på min Volvo 850 GLT samt en leverans av fordonet på min privata parkeringsplats. Deras parkeringsplats är blivit nedlagt. Dansk snack. De är mitt i tillkörselsroden för ambulansen. Men vad fan har ambulanserna här att göra? De kan väl köra runt om? Vi har haft 2 utryckningskörtöjer där man backt flera gånger för att komma förbi. Från Lund. Var är din chef? Ingen får röra mina plastkoner. Vi är alla samman. Jag syns att manglar någon. Här är Krogshøj. Och Rimo. Och Judith. Och Helmer. Och Helmer. Helmer. Ja, undskyld. Nu vi snakker om Dr. Helmer, så kunne han måske forklare os, hvorfor han gav fru Druse drop i går. Ja, det kunne være rart for os, der skal behandle patienterne og vide, hvad overlægens plan egentlig går ud på. Jeg mener. Det er ikke jeg, som har lagt ind, fru Druse. Det er den samlede danske lækarkåren. Då utgår jeg ifrån, at den samlede danske lækarkåren har en behandlingsplan. Og finns ingen sådan plan, då måste jag ju bestämma. Alltså säger jag, skicka fru Druse till ortologen för undersökning. Och så logisk undersökelse. Mm. Varför det? Det är inget som tyder på att fru Druse inte kan höra. Jag har först i vanligt, naturligt tonläge, sen i kraftigt, forcerat tonläge, skrikit åt fru Druse. Håll er i säng för helvete! Av allt att döma har fru Druse inte hört den här upplysningen. Då säger jag, skicka kärringen till ortologen. Hon är ju för fan stendöv. Nej. Nu darrar ni av spänning. Vad kommer överläkarna säga? Det är alldeles spännande, inte sant? Vet du vad, fru Druse, jag har ingen förklaring. Jag har ingen förklaring. Och just ni borde ju förstå det. Ni som sysslar med det oförklarliga. Ni kan väl ändå säga att ni har lite medkänsla med mig. Tänk själv, här går jag omkring som ett fån överläkaren utan att veta varför. Ni kan väl säga att jag är lite mänsklig. Jag ska slå honom! En läkare är vid rätt ände av skalpellen. Och där ska han stanna. Tetra Pak. Ja. Volvo. Ja. Pripps Blå. Ja. Björn Borg. Ja. Hipsters. Ja. Jag är här. Jag vet inte hur jag har kommit hit. Och jag frågar mig, vad fan har jag här att göra? Dansk jävla. Einar, du förstår, om fru Druse här känner sig pigg och gärna vill vara med om något trevligt, någon begravelse eller något sånt där, så gör ni väl ingenting? Nej, va? Ja, Einar, då var det väl dags för morgonkonferensen, ja? Kommer du med? Kommer du med? Ja. Och för fan är det så förhippet på att den här rapporten inte ska falla i ämbetsledningens händer? Han kan ju fel tolka den. Precis som ni gjorde nyss. Jag är mycket, mycket intresserad av Haiti. Hemligt. Jag är mycket, mycket, mycket intresserad av zombies. Hemligt. Jag är mycket, mycket intresserad av det gift som finns på Haiti som kan göra människor till zombies. Mal hemligt. Ja. Jag är mycket intresserad av att anställa en person som kan ta mig till Haiti, visa mig runt. Och jag undrar bara vad det skulle kosta. 10 000. Plus förplaning. Get
get another bottle of the Lafitte? Du ska inte vara lite mer att äta. Mm. Du ska inte vara lite mer förplägnad. Jo, tack. Det är dags att vakna. Jag är rädd för att köket har stängt. Men nu ska det arbetas. Håll då upp med att slå mig, man. Hvis någon förråder Rudo hemligheter blir de slået ihjäl. Det är skide farligt att pröva att bestick de fyra. Ta honom där borta, han, den där Harry Belafonten med den där äckliga kavajen. Det är en tom sal. Finns tomma salar ska dessa beläggas. Det begriper fanta mig, en pärlhöna. Men inte ni. Tack, god morgon. Årlig Helmer, de bliver nødt til straks at tage dem af spørgeskemaet til den blå behovsanalyse. Nu har man lige rykket på vores svar igen. Og før det foreligger, så kan kommissionsudvalget ikke få afsluttet betænkningen. De set terminen, det var den første. Hvad fanden er det? Så i gamle dage, der havde jægerne trækhul i støvlerne for en sikkerheds skyld. Så troede grævlingen, at den havde knust benet, når den bed. Men hvorfor prater du om djur hele tiden? Mm? Sluta nu op med det der, så du snill. Ja? Et godt råd. Grips aldrig av panik. Att hålla på så här i onödan och spela ut hela ett känsloregister, det gör ju inte en släkting mer levande. Det som har hänt har hänt. Jag kan tala om för dig att Strindberg, han var en gång i det här landet. Ja, det var någon sommar, det var väl i landsflykt, det måste vara till landsflykt. Och vet du vad han kallade Danmark för? Ett fekalt helvete. Det är ju inte speciellt smickrande, men det är ganska träffande, det måste du säga. Mm? Regalskeppet Vasa, det var ju en triumffärd jämfört med det här. Så länge skutan den går, så länge hjärtat det slår, så länge solen den glittrar i väl. Hur kunde det här ske? Här ligger jag och tittar på det som en gång varit mitt. Dansk jävlar! Det här har ni gjort mig! Hallå! Du kände ju Korshøj så gott. Rimor! Ja, ja. Ejner. Jeg har noget her, jeg har længtes efter at vise dig hele dagen. Ja, det vil jeg tro. Tror du, jeg klarer det her? Eller skal vi gå ind på mit kontor? Hvad synes du selv? Jeg tror, kontoret er bedst. Synes du det? Ja. Rotter?